stark sydlig vind. Vi åker nu. Nu? Ja, så får vi upp så. Ni gör det klart. Det var som fan. Vi lyfter. Måste högre. Det sjunker ju mycket. Vi kan verkligen pendla i humöret nu. Nu vänder på er nu! Jag borde fan sätta pipan. Nej, vi fannar på er. Fattar ni? Jag är trött med! Ska någonsin få veta sanningen om oss. Den är och förblir en hemlighet.